Oh, den förtrollade skogen! Oh, efter er. Tror vi verkligen att jag är redo för en förtrollad skog? På egen hand? Troligen inte. Men vi är tillsammans. Det finns inget som demonscouter eller grannjörlingarna inte klarar när de håller ihop. Nu går vi in i skogen. Det blir en utflykt i vår smak. Nu går vi in i skogen. Vi har en slikt kul i kamratskap. Och en förtalad natt i mörka skogen. Där ser småsken som får oss i trans. Vi flyger fram igenom mörka skogen. Den är som jord för vår romans. Kusligt i varje träd och jag är inte rädd. När jag nu står i en förtrollad stor skog. Dimma och hemska ting gör mig av glädje din. När jag nu står i en förtrollad stor skog. Vi två så bra nu mår. Är detta storfotspår? Nu går vi in i en förtrollad skog, ja. Skattvänner, här du har. Här vill jag stanna kvar. Här bland alla monster i förtrollad stor skog. Nu går vi in i mörka skogen. Och jag är inte rädd. Vi flyger fram igenom mörka skogen. I en förtrollad stor skog. Prenumerera för fler videor och häng med till Disney Junior för att se dina favoritserier.